Kristus frid min älskade. Nu ska vi förkunna om Herren Jesus Kristus här i stan. Och må Jesu goda vilja ske. I Jesu namn. Amen. Jesus är Herren. Min vän, har inte du tänkt på att det som har varit för och det pågår i det här året också och så fortsätter det. Livet rullar på ett sånt sätt och det känns på en eller andra sätt, om du inte har märkt det lite, jag vet inte, att du bara fortsätter att drivas med strömmen, med det som drar alla som går efter den här fallen värld. Du fortsätter att hoppa och du fortsätter att göra massa aktiviteter och du fortsätter att gå runt dig själv och din självcentrering. Och till och med när du gör någonting för någon annan så finns det en baktanke i det. Om du gräver djupt i det på ett eller andra sätt, för det mesta de som gör det, den har någon slags stolthet. Den har någon slags, eller att man vill bara visa sig. Visa på en eller andra sätt att jag är snäll, att jag är god och en och andra sådär. För att man ska få beröm av människor. För att man ska övertala sig själv på en eller andra sätt. Att man är en bra person. Och idag vill jag bara säga till dig, de här dagarna som vi går igenom, du kanske på en eller andra sätt inte vill tänka på det, men det påminner om vad Jesus har gjort på Jesus ankomst. Och ja, det är vad det handlar om egentligen. Om du tänker efter. Men i världen ville man bara vrida och vända på det här. Att för det mesta att det handlar inte om det, för det spelar ingen roll egentligen om du sätter en julgran eller inte när Jesus inte finns i ditt liv. Det spelar ingen roll, ingenting har en betydelse utan Herren Jesus Kristus som är allas Herre och Gud. För har du tänkt efter, min vän, vad hjälper det dig oavsett vad du kan åstadkomma här på jorden? När det gäller att hoppa, du kan fortsätta att hoppa, det kan du göra. Eller vilka platser du besöker, eller vad än du gör, det kan du fortsätta att göra. Men har du tänkt verkligen efter, vad är det egentligen du söker? Du som går efter den här fallen värld, vad är det du söker efter? Egentligen, vad är det du vill med det? Är det inte på en eller andra sätt, kanske inte du vill erkänna. Men du försöker bara att fly från de tankarna som är så jobbiga, fly från din depression, fly från din tomhet genom att du försöker hitta någonting nytt som dina ögon inte har sett tidigare och du går efter det som har med synen att göra, eller någon ny smak, en ny beröring, någonting nytt som du inte har hört tidigare som du vill höra efter. Och det är därför det är så lätt för djävulen att slava dig. Det är jättelätt att du fortsätter att leva i slaveri för att du går efter köttets begär, ögons begär. Och allt vad du går efter i har med den här fallen där du gör, har du aldrig tänkt efter? Har du aldrig tänkt efter? Jag säger inte bara för att det här är en tanke, utan det är en tanke som kan hjälpa dig att ta ett rätt beslut därefter till vad som hände på korset egentligen. Har ni glömt, mina vänner, vad som hände på korset? Har ni glömt att det här var för var och en för att man ska bli frälst, helad och försonad med Gud? Har ni glömt att ni är så självcentrerade? Att det som hände på korset var att du ska bli fri från dina droger och försäljning av droger, från din drinkeri, från din hat och bitterhet och sexuell omoral och det syndiga livet som har förstört dig, din bitterhet, din rädsla. Har du tänkt efter, min vän, att det som hände på korset, det var just för din skull? Men att du aldrig kommer att kunna bli frälst om inte du accepterar Herren Jesus som Herre och frälsare och Gud över ditt liv. Har du glömt att 3:16 säger så här i Johannes evangeliet i Bibeln? Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödda son
För var och en som tror på honom inte ska gå förlåtande evigt liv. För ni är så upptagna med massa gåvor, att handla gåvor till varandra och så här. Jag säger inte att det är fel att handla en gåva till en annan. Det är din pappa eller mamma, din dotter eller son eller bror eller din partner eller din vän. Det är inte det. Men har du tänkt efter på den ofattbara, obeskrivliga gåvan som vi inte förtjänar? Och det som Fadern gav på korset genom hans enfödda son, vår Herre och Frälsare Jesus Kristus. För det som hände på korset, det var för din skull och för min skull. För Bibeln säger också är Guds gåva. Lyssna och hör på det ofattbara, mäktigaste gåvan. Guds gåva är evigt liv i vår Herre Jesus Kristus. Har du tagit emot denna gåva? Har du fått den genom att du har vänt om från dina synder och låtit dig döpas i Faderns och Sonens och Helige Andes namn? Håller du fortfarande i den ofattbara gåvan eller har du kastat bort den? Jag riktar den här talan till varje avfallen person som har varit i relation med Gud, som har varit frälst på nytt född. Som har blivit tidigare helad och renad genom Guds ande och Jesu blod och på nytt född. Och en ny skapelse i tron på vår Herre och frälsare Jesus Kristus och haft en relation med Fadern och Son och Helige Ande och har glidit från och gått ifrån. Och du börjar bara tänka på dig själv, på hur du ser ut, vad de andra ska peka på dig. Men du vet att du är tom inombord. Du vet att du lider inombord. Du vet att det är ingenting som kan fylla den här tomheten. Men du bara fortsätter och fortsätter, för du kan inte ta dig ur. Vet du varför? För att du har gått in i slaveriet igen. Och den talan tar jag också till var och en som inte har än accepterat Herren Jesus Kristus som sin Herre och Frälsare. Min vän, Jesus säger i Bibeln, vad hjälper det dig om du vinner hela världen? Men du förlorar din själ. Och vad kan du ge till lösen för din själ? För att du ska förstå hur älskad och värdefull du är, så har vår evige Gud och Fader gett sin enfödda son på korset för dig och mig. Jesus Kristus valde att komma i människoform. Valde att ta en mänsklig form från jungfru Maria. Valde att lida för dig och mig. För att han ville ge dig någonting och mig och var och en någonting som vi inte förtjänar. Frälsningen. Bibeln säger av nåd är ni frälsta. Av nåd genom tron. Genom tron på vem? På Herren Jesus Kristus. Tänk efter vad du ska hamna efter döden. Tänk efter, för allt vad du går efter, allt vad du springer efter, det har med själviskheten att göra. Och det har med den fallen naturen, syndiga naturen att göra som du bär på. För vi alla har syndat emot Gud och förlorat härligheten. Vi alla har blivit vilsna och gått våra egna vägar. Min vän, har du tagit emot Herren Jesus Kristus eller inte? Har du blivit frälst eller inte? Har du blivit pånyttfödd eller inte? Har du låtit Jesu dyrbara blod som rann på korset hela dig och rena dig från alla dina synder eller inte? Har du en sann relation med vår Gud eller inte? Tänk efter. För tiden är inne. Det enda djävulen vill att vi ska fortsätta och springa efter den här rustningen. Det ösar på bara att man går mot sitt undergång. Vad spelar det för roll? Vilka kläder du har eller inte? Eller vad du äger eller inte? Eller vad du kan åstadkomma eller inte? Vad spelar det för roll? Vilken plats du befinner dig eller inte? När du inte har en sann gemenskap med Gud. När du är inte på nytt född och inte är ett Guds barn. När du väntar på döden som ska ta din kropp och all dess begär kommer att gå under. Men vad ska din själ och ande ta vägen? Vad hjälper allt det där dig när du åstadkommer detta? När alla människor kan peka på dig på en eller andra sätt för att du vill bli kändis. För att du får en kick av det här egentligen. Och du tänker, ja, jag är bra, jag är vacker. Det spelar ingen roll. Så sitter du bara och jämför dig med de andra. Ja, just det, den här har det här som jag inte har. Så jag vill ha det. Jag vill ha det. Jag vill åstadkomma det här. Och jag vill ha det. Och jag vill ha det. Och du får aldrig nog av det. Vad hjälper det allt det där dig? När du inte har inombords sann trygghet, frid, glädje och kärlek. När du inte har fått ditt namn skriven i livets bok i himmelen. Och det är en rättvis dom som väntar på domedagen när du står framför Herren Jesus Kristus. Och därefter kommer du bli kastad till hav av eld och svavel med Lucifer.
Och alla som älskade lögnen och hatade sanningen. Vad hjälper detta dig? Tänk efter min vän. För att du är vem än du är som hör mig. Du är utan ursäkt. Varken jag eller du har ursäkt. Vet du varför? För Jesus älskade dig och mig och var och en ända till döden av korset. Jesus har besegrat världen. Världen som har besegrat dig och mig och många andra. Jesus har besegrat den. Jesus har besegrat djävulen som har slavat oss allihop på grund av synden. Men Guds barn är inte slavar. Guds söner och dotter som är födda på nytt, de är inte slavar, de var slavar. Utan Herren Jesus har tagit dem från mörkret till ljuset, från slaveriet av onda andar till Guds söners och dotters rätt. Rätten har man fått när man har tagit emot Herren Jesus Kristus. Så vad hjälper det här dig när du inte har en sann gemenskap och relation med Gud? Vad hjälper det här dig när du åstadkommer vad som helst här i världen? Sen ska du ändå lämna allting. Vad är meningen med det i så fall? Vad är meningen med det? För du ska lämna allt en dag. Så det handlar bara om att du har en känsla som du vill tillfredsställa och mätta. Känslor som förändras. Vad hjälper det här dig? För Bibeln är klart och tydlig när han talar om synd. Och den säger vi måste bli pånyttfödda från ovan. Min vän, religionen kan inte rädda dig. Religionen kan inte rädda dig. Den har aldrig räddat någon. Religionen kan inte frälsa dig. Den kan inte göra det. Det kan inte heller någon tradition. Även om en tradition pekar på sanningen. Man måste kolla på vad traditionen vittnar om i så fall. För traditionen på en eller andra sätt vittnar om sanningen. Om att det har kommit en person som älskar alla. Alla människor och hans namn är Jesus Kristus. En person som har gett en värdighet genom hans död på korset. Som ingen annan har kunnat visa och ingen kommer att kunna visa det heller. För Jesus säger ingen tar från mig min själ. Jag har makt att lägga den när jag vill och ta den när jag vill. Och han sa jag lägger den för mina älskade. Du är älskad av Jesus. Det hjälper inte att du bara hör om detta. Det hjälper inte att du bara läser om detta eller du tänker på det. Och just de här dagarna som vi går igenom, det påminner oss djupt. Men du ska veta att vi kristna troende, vi påminns inte bara i de här dagarna. Utan dag in dag ut, vi har det här i oss. Vet du varför? För att Guds heliga ande lever i oss. Vi vandrar efter världens ljus. Den samma ljuset. Det står om honom i Bibeln, han lyser varje människa. Han var i världen och allt blev till genom honom och för honom. Och det står han kom i världen. Men de som är i världen, de kände inte igen honom. Speciellt hans folk. Men han frälste några och han frälsar en idag från dem. Och han frälsar från varje bakgrund, land, tunga och språk. Det kommer komma en dag, allt kommer att ta slut min vän. Döden kan ta dig när som helst, oavsett hur gammal du är. Du tänker så här, men jag ska leva livet, jag ska fortsätta så länge jag är till för att jag ska försvinna. Vad ska du försvinna? Du kommer stå framför Jesus domstol. Du kommer inte sticka undan med dina synder. Det kan du gå inbilla dig och du kan bara leva efter massa illusion och få låtsas som att det är ingenting. Så som vissa kriminella bryr sig inte om att vi ska köra hjärnet. Förstår du? Jag menar inte att kriminella inte Jesus älskar dem. Nej, han älskar dem och han räddar från dem också när man vänder om. För du ska veta att det är inte bara de som syndar emot Gud. Alla vi har syndat emot Gud står i Bibeln och förlorat härligheten från Gud. Synd är synd, spelar ingen roll. Det finns olika påverkningar på grund av vilken synd man lever i och man gör. Men i slutändan synd är synd och Bibeln säger syndens lön är döden. Det är evigt. Skilsmässa. För evigt man lever utan Gud. Och vet du vad det innebär att du lever utan Gud för evigt? Det kommer inte bli bara så här mörkt som du tror. Nej då. Det kommer vara en rättvis dom på domedagen där man kommer stå framför Herren Jesus Kristus. Och Jesus vill inte döma dig. Jesus tog din och min dom på korset så att du kan få helande, förlåtelse och befrielse och upprättelse. Så du kan ta emot Herren Jesus och bli frälst att du inte ska hamna i hav av eld och svavel. Det spelar ingen roll vad du åstadkommer min vän. Hur länge ska du bedöva ditt samvete? Alkohol, drickande bedöva ditt samvete. Knark bedöva ditt samvete.
att du springer efter massa världsliga falska lösningar. Om du tror att din vän kan ge dig tröst och hjälpa dig, du är helt blåst. För vad du behöver är någonting som är övernaturligt, övermänskligt, ofattbar och obeskrivlig kärlek och frid och glädje. Och det är bara Jesus som kan ge det. Det är bara Jesus som kan. Jag vet att du inte orkar höra. Det finns en plats där du kommer aldrig höra om Jesus längre. Den heter helvetet. Jag lovar er, när en människa hamnar i helvetet, då är det sent att säga förlåt till Jesus. Men ni ska veta att det här är tecken på sista tiden. För kolla på hur vi gör och hur vi lever och hur vi behandlar varandra. Vi käkar upp varandra, vi trycker ner varandra. Vi förföljer varandra på en eller andra sätt. Kolla på Sverige, vad den har åstadkommit. Det här landet som jag älskar. Som Gud har gett oss nåd att komma till. Jag är så tacksam till Herren Jesus att jag finns i Sverige. Jag är så tacksam till Herren Jesus för regeringen och för poliserna. För att de finns. Jag försöker inte smörja för era löner. Vi är tacksamma till dem. Vi tackar Gud också för var och en av dem. För det där är jätteviktigt att kunna respektera varandra. Du kan tro på vem du vill. Du kan ta vilken väg du vill, men du ska inte hoppa på någon annan och skada någon annan på grund av denna tro du har. När denna tro som du har gör att du börjar skada andra, hoppa på dem. Eller slå dem, eller på en eller andra sätt. Så förstår ni vad jag menar? Då ska man akta sig för denna tro. När du kommer till Herren Jesus Kristus, du kommer inte bli religiös. Du kommer bli ett Guds barn och ha relation med Gud. Hör du som har öron att höra, när du kommer att bli ett Guds barn och bli pånyttfödd och bli förvandlad. Och Guds heliga ande kommer över dig när du döps i Faderns och Sonens och heliga andes namn. Och du blir frälst. Du kommer att kunna ha en ofattbar kärlek att du älskar dina fiender. Och be för dem som förföljer dig. Och välsigna dem som förbannar dig. Och gör gott mot dem som gör dig illa. Det där är Jesu kärlek. Det där är den sanna relationen med vår Gud. Problemet är så länge du går efter den här fallen värld. Så länge du följer efter de här tankarna som är köttliga. De är syndiga. Det är en fallen natur vi bär på. Och den här fallna natur, syndiga natur, den är emot Gud. Den här fallen, köttet sinne, den kan inte underordna sig. Gud står i kapitel 8 i Romarbrevet. Det kan du läsa om du vill. Men andens sinne, det är frid. Det är en ofattbar frid och glädje. En obeskrivlig frid och glädje. På en eller andra sätt, min vän, du söker efter att du ska bli älskad. Du ska bli omtyckt. Du söker efter uppmärksamhet. Du har gjort massa saker för att åstadkomma vad som helst som kan fylla din tomhet. Men du ska inte låta dig fyllas av vad som helst. För du behöver äkta kärlek, äkta frid, äkta glädje, äkta läkedom, äkta befrielse och upprättelse. Och det kan bara Jesus som ger dig detta, min vän. Bara Jesus kan ge dig det här. Synden är en börda och den krossar dig. Det finns ingen psykologer som kan ta bort din börda. De kan bedöva ditt samvete med massa mediciner. De kan bedöva ditt sinne, bedöva ditt samvete, bedöva dig, men de kan inte läka dig. Jesus kan ge en sann läkedom. Han är den mäktigaste läkare som aldrig misslyckas. Han kan hela upprätta och befria och förlossa och förlåta synder än idag. För Bibeln säger Jesus Kristus är igår, idag och för evigt. Och han kallar på dig, min älskade. Min vän, han kallar på dig. Han säger i 11:28 i Matteus, och än idag det gäller, och det kommer fortsätta att gälla. Kom till mig alla ni som är tyngda av bördor och sliter, och jag ska ge er vila. Religionen kan inte rädda dig. Filosofi kan inte rädda dig. Världens lösningar, de kan inte ge dig en sann lösning, utan du bara går runt i en cirkel. Runt dig själv. Självcentrering, själviskhet, girighet. Du kan bli fri från den här syndiga, fallna, onda naturen genom att ta emot Jesus. Min vän, tänk efter. Tänk efter innan det blir sent. Djävulen bedrar dig och lurar dig. Han säger till dig, nej, det är inte sant. Hur kan du tro på den här sagoboken som skrevs för flera år sedan? Vem säger att den inte förändrat? Jag säger till dig, hur kan du tro
på dem som säger till dig så. Vet du varför? För det som står I Bibeln, det förändrar människors liv än idag. Min vän Herren Jesus all ära till honom, han sa, det ordet jag talar till er är ande och liv. Jesus sa, ni ska få lära känna sanningen och sanningen ska göra er fria. Jesus sa, himmel och jord kommer att förgå, men mina ord, den består. Jesus Kristus är idag och möter människor, befria dem och förlossa dem för att han är en sann levande, allsmäktig Gud. Och Jesus har namnet över alla andra namn. Ni kan bli befriade, mina vänner. Oavsett vad du lider av idag, jag vill bara säga till dig vad du går igenom. Det finns hopp som aldrig sviker. Det finns ett namn som är över alla andra namn. Det finns en ofattbar, sann levande Gud som hör och ser och han verkar. Och vår Gud är överallt och är obegränsad och hans namn är Jesus Kristus. Jesus är vägen och sanningen och livet. Jesus är uppståndelse. Jesus är självaste skaparen och Gud som tog en mänsklig gestalt för att rädda dig och mig genom korset. Fly från djävulen, fly från din falska tro, falska profeter som kom efter Herren Jesus Kristus och de bedrar er, de lurar er, de har dött och de har ruttnat, de kan inte rädda dig och de kunde inte heller rädda sig själva. Men vill du höra budskapet från de sanna Guds profeter i Bibeln, allihopa de vittnar om Herren Jesus Kristus. Oh ja, Jesus Kristus är fullbordad av profeterna och fullbordan av lagen. Om honom vittnar alla profeter att bara en som tror på hans namn ska få syndernas förlåtelse. Jesus Kristus är Herren. Jesus Kristus är självaste Gud. Du säger till mig, vad betyder Guds son? Guds son betyder Guds ord och Gud och sitt ord är ett. Omvänd er från era synder innan ni hamnar i hav av eld och svavel. Omvänd er från era uppror. Omvänd er och ta emot ett nytt hjärta, ett nytt liv, ett nytt tankesätt. Omvänd er och bli försonad med Gud. Tro evangeliet, mina älskade. För det handlar om evighet och inte en tillfällighet eller tillfällig plats. Nej då. Det är evighet efter den här judiska livet. Den ena leder till himmelen för evigt och den andra leder till helvete för evigt. Jesus älskar dig, han har all makt att möta dig och befria dig. Jesus kan förlossa dig från onda andar och från alla lögner som har grävt tag i dig. För det är inte bara ord de säger till er när de försöker få er att inte tro på Guds ord i Bibeln. Utan det där är Lucifer själv, det är djävulen som lurar dig. För att du ska gå på hans väg och inte på Jesus väg. Det är den onda som lurar dig. För kolla vad de säger till dig. Ja, Bibeln är förfalskad. Kom och tro på det här och på det här och på det här. Och det här är Gud. Det är inte det här som har med Bibeln att göra. Förstår ni det här? Från början han sa till Eva. Har verkligen Gud sagt att ni ska inte äta från kunskapens träd om vad gott och ont är. Utan Gud vet att när ni äter ni ska bli som honom. Vet vad gott, vad gott och ont är. Förstår ni vad jag menar nu? Än idag Lucifer talar, men när han talar lögn. Och när han talar liten av sanningen som finns i skriften och han vringer den för att man ska följa honom. Satan ska brinna för evigt. Lucifer är dömd för evigt. Lucifer är krossad och besegrad av Herren Jesus Kristus. Jesus har krossat djävulen och besegrat honom och världen och döden. Och du kan komma och leva i Jesus seger. Du kan leva i den sanna kärleken som övervinner. Det står, besegra det onda med det goda. Du kan inte besegra det onda med det goda utan vår goda herde och vår goda Gud Jesus Kristus, all ära till honom. Du kan be, min vän. Och Jesus kan möta dig du är. Be honom att förlåta dig. Be honom att befria dig. Spel ingen roll vad du går igenom idag. Jesus kan möta dig. Och du ska veta att han sa all ära till honom. Om nu sonen gör er fria. Då är ni verkligen fria. Det finns en sann frihet, helande och upprättelse och förlåtelse. I ett namn. Och det namnet är Jesus Kristus. Amen. Jesus Kristus. Ni är älskade av Jesus. För ni vet inte. Visste du om att det som hände på korset för mer än
2000 år sedan. Alltså vi har ju läst, ja. Ja, ni vet vad det är. Men det händer för er i skolan också. För vi alla brister och vi alla har fel och har syndat. Allihopa. Och Jesus stod på korset alla våra synder. Så att vi kan bli försonade med Gud, vi kan få meningen och målet med livet. Vi kan bli Guds barn genom tron på honom. När vi öppnar våra hjärtan för honom. Vi kan fyllas av frid och kärlek och glädje som inte har någon gräns. Han kan ge oss en säkerhet på din sida. Är ni med? Det handlar om tro. För alla har inte samma tro. Vad tror ni på idag? Alltså jag tror inte riktigt. Alltså inte riktigt. Men min pappa, han är ju död. Ja. Men jag vet inte om han är död. Min far. Tror du att din pappa älskar dig? Ja. Okej. Okay. Litar du på din pappa? Ja, typ. Ja. Men du vet, tron är tillit och förtrösta. Det var det vi gjorde tron. Varför tror jag på Jesus av hela mitt hjärta och jag älskar honom? Och jag förtröstar på honom. För ingen har visat sån kärlek som han har visat för mig genom korset. Och han räddade mig för 16 år sedan. Han förvandlade mig, han befriade mig från tomhet, från ångest, från depression, rädsla. Jag fick en kärlek som inte har någon gräns, en ovillkorlig kärlek. Vi människor, vi har villkorlig kärlek. Vi brukar ibland tala om varandra på ett fullt sätt på grund av hur vi ser ut, eller på grund av hur vi klär oss och var vi kommer ifrån. Förstår ni? Ja. Men Gud har en oändlig, oföränderlig kärlek. Så mycket ni är älskade. Gud vill att ni ska vara med honom för evigt i himmelen. Det är därför Jesus gick på korset. Jag vill inte gå så djupt för det här, för det ska inte bli för stort för er. Men man kan ta emot Jesus genom att kalla på honom och låta sig döpas i Faderns och Sonens och Helige Andes namn. Mm. Men är ni intresserade att läsa? Alltså vi håller på med det i skolan, så vi håller på att läsa det nu. För att vi brukar dela gratis biblar. Jag har den hemma. Du har den? Jag är en gammal. Ja. Jag vet inte. Du är ju såhär tveksam, va? Ja. Men du kan ta en sån här, en enkel. Ifall om du skulle, du kan få också en sån här. Ifall om du skulle, om ni skulle vilja ha liksom någon dag, så vill vi dela dem gratis så att ni vet. Mm. Vad heter ni? Martina. Nova. Amma. Ja. Fina namn ni har, jag heter Wasim. Hörrni, jag ber att Jesus välsignar er verkligen. Glöm inte att ni är så älskade av Jesus. Ha det så fint. På svenska? Ja, nej, på persiska, nej. Helst på svenska, för det är inte alla. Kom bara, det var synligt. Det är nya. Tack så mycket. Vad heter du, bror? Reza. Jag heter Osim. Jag fick honom. Vi välsignar dig, bror. Tack. Vad är fakta då? För du måste ha en bris. Kolla, om jag ser till dig nu, håller du en bricka. Du kan se till dig och känna dig. Jag ser dig, visst? För det finns bris. Och ni ska veta en sak, att Gud vill att det ska vara i himlen. Men det är inte bara liksom att Gud vill att det ska vara i himlen så jag kommer till mig. För att jag är inte något, jag har fri vilja. Och jag kan välja vem eller vad jag vill tro på. Och detta som händer för ungefär 2000 år sedan, det händer för en stund. Även om du inte är kristen, Jesus sitter på sitt liv. Det är själv i raken och han räddar dig i livet. Han älskar dig jättemycket. Får se vad jag vill. Kan du läsa? Ja. Det är en gåva från mig till dig. Det är på persiska. Ja. Okej, nu välsignar jag. Goda arbets. Hej. Är du frälst? Är du frälst? Är du frälst? Är du frälst? Har du en samrelation med Herren? Du har inte blivit från. Och du har inte... Så att du är i den Guds heliga ande och Guds ord som förvandlar dig för dina egna ande och sinne du växer. Där du frukt. Har du små syskon? Men hur är det med dina vänner? Vad tror ni på henne? Vet du vad tron är? Tron är för Kristus. Det är det mest du litar på. Det är det. Är du frälst? Jag vet inte. Frälst blir du när du vänder om från dina synder. Alltså du vänder om med alla dina synder till Kristus. Vända om från sina synder till Kristus. Jag vill inte leva längre i synd. Utan jag vill leva i helgelse, jag vill leva i relation med Gud, jag vill leva som ett Guds barn.
förstår jag orkar inte, jag vill bli fri inifrån. Det befriar sig ur Guds heliga ande. När man vänder om och kallar Herrens namn och låter sig döpas i Faderns och Sonens heliga ande, så man blir Guds barn och skapelse. Och så fortsätter det här med Guds ord och Guds ande. Det innebär inte att man kommer att falla i sin gamla natur, men den nya naturen den växer hela tiden. Och då bevaras man för evighet hos Herren. Liksom. Om man inte vill själv gå ifrån det, det är en annan sak. Men är du död? Men jag tror min mamma är. Det är jätteviktigt om du... Har du öppnat ditt hjärta för Jesus och sagt honom någon gång kom in i mitt liv? Har du gjort det? Har du sagt var min frälsare och min Herre? Förlåt för alla mina synder. Har du kallat på Herren på riktigt? Okej, men du är den som fattas liksom att du ska döpas i Fadern och Sonens och Helige Andes namn. Så får du, alltså vara på en levande församling. Var går du någonstans? Va? Var går du någon församling? Ja. Men där också, det finns andra församlingar också, liksom. Det finns som Klara kyrka, det finns One Church, alltså så här, och lite sådär. Har du egen bibel hemma? Hemma hos min mamma. Som är hennes? Alltså, er, er. Du kan få en egen om du har den. Det är gratis. Använder den som är hemma hos någon sån här generationer. Jag förstår inte, det är inte viktigt att man har sin egen om. Men du kan få det här om dig. Vad heter du? Emily. Jag heter Wasim. Får jag be en bön för dig? Jag blir jättestressad. Jag sa bara hon har skulder. Okej. Okay. Okay. Om du bara stänger dina ögon. Stäng bara dem. Herre Jesus Kristus, jag ber för Emily att du välsignar henne och att du frälsar henne och bryter ner varje kedja och böjer från hennes liv. Och gör av Emily till din lärinna i Jesu namn. Amen. Tack. Vi välsignar dig. Tack. Ja, men jag har sagt det. Jag har sagt det, jag var 18 år. Jag levde ju inte på hon så här. Och jag försökte hitta meningen och målet i livet. Och det pågick så här flera år. Och jag försökte hela tiden med massa saker, genom islam också så där. Men det gick inte. Jag blev bara värre och värre och värre. Så till sist jag öppnade mitt hjärta. Och sa, jag vill bara lära känna dig. Vem är du? För att jag vet att du finns och du existerar också, men vem är du verkligen? Jag har ingen relation till dig. För att i islam, de tror inte på att Gud är fader. Så jag var rädd från Gud. Och jag vågade liksom inte ropa ut. Och sen kom det en tid där jag blev riktigt, riktigt less på mig själv och min situation. Och att jag hade den här höga graden av depression. Och läkarna sa liksom, de erbjöd mig medicin och så vidare. Alltså jag hörde en röst som sa till mig, ta inte den här medicinen. Så jag gjorde inte. Så jag litade på den här rösten. Och senare, när jag blev lite äldre, så sökte jag efter sanningen. Jag sa, Gud, vem är du? Jag vill verkligen lära känna dig. Vem är du? Och jag vill bara veta vem du är och att du ska komma till mitt liv. För att jag är tom just nu. Jag är tom. Jag vet inte vad jag ska göra och jag vet inte vad jag ska ta mig, ta vägen och så vidare. Så jag öppnade mitt hjärta. Jag sa, Gud, kom till mig. Jag vill verkligen se dig. Visa ditt ansikte för mig. Och han kom. Han kom i min vän. Jesus kom, han uppenbarade sig själv. Han tog tag i min vänstra hand och sa min dotter, jag är vägen med sanningen. Men jag ropade ut verkligen på typ 3 eller 4 veckor. Ropade jag verkligen ut. Ah, inte så som jag pratade med dig, utan jag höjde rösten. Och han uppenbarade sig och han sa, liksom, var inte orolig, jag kommer vara med. Han visade att han skulle vara med. Och mitt liv förändrades. Efter att jag tog emot Jesus, min depression försvann, min ångest försvann, aldrig försvann. Så jag tackar honom för det. Och jag står här idag för att tala om det för alla andra. Att han finns verkligen. Och om du verkligen vill lära känna sanningen, så öppna ditt hjärta för honom. Säg Gud vem är. Jag har hört om det, men jag kan inte tro. Jag har lite tvivel. Vad ska jag göra för någonting? Där gled mig. Är det någonting du vill ha? Någonting som du vill? Här så kan du ladda ner Bibelappen på svenska eller det språket du pratar. Eller du är uppfattad. Så jag bara uppenbarar dig det här. Och med jobb och allt det här, han kan läsa din situation. Han kan läsa alla situationer. Be och du ska få det.
Okej. Får man en kram? Ja, absolut. Tack så mycket. Hej då. Ta hand om dig. Hej då. Det är därför Jesus är en sån himmel. Han älskar dig. Varför tror du han blev korsfäst? Det är för våra synder. För våra och dina och alla synder. Han kom i människoform för att uppfylla profetierna och profeterna. Jesus är den enda som kan ge er meningen och målet med livet. Sann kärlek, frid och glädje och förlåtelse. Och värdighet som ingen annan kan ge er. För han älskar er ovillkorligt och han visar er genom korset. Förstår du? Det där är inte bara en vanlig händelse. Historien till och med vittnar om det. Men Bibeln berättar varför. Det var för att vi allihopa har syndat emot Gud och förlorat härligheten från Gud. För vi skulle bli Guds barn och nyskapelse och personer som vill ha relationer med. Så behöver man ta emot Jesus Kristus och låta sig döpas i Faderns och Sonens och Heliga Andes namn. Nu får man relationer med Gud. Hänger du med? För allting kommer att ta slut en dag. Den enda som kan säkra plats för er i himlen är Jesus. Och han kan övertala er och övertyga er om det där. Så att ni förstår att det här är ingen illusion. Har ni läst någonting om det? Kommer ni ge den sån här? Kommer ni ge också en sån? Ja. Vad heter din? Vad sa du? Vad heter din? Ja. Vad? April. Nej, på riktigt. Ja. Nej, hon sa något annat. Hon sa Lea eller något. Jag sa Lea, hon heter April. Ja, ah, du heter April. Är det så på riktigt? Okej. Okay. Ja, jag heter Vassi. Ja. Vad härligt. Men henne, glöm inte, oavsett var ni kommer ifrån. Vad ni äger eller inte äger, vilken hudfärg ni har. Ni är så älskade av Jesus. Och den kärleken kan man faktiskt stå emot. Men om man släpper in Jesus, så ni vet om det. Undrar ni någonting? Nej. Vad är det ni tror på idag till exempel? Tron är för trösta och tillit. Vad är det du mest till exempel för att trösta och lita på av hela ditt hjärta? Det är vad du tror på. Va? Jag vet inte faktiskt. Bibeln säger att alla som tror på honom, alltså Herren Jesus, de ska inte hamna i skam. För hans kärlek är oförändlig. Han är full av härlighet och nåd. Och Jesus älskar dig. Glöm inte det. Ha det så fint, Helena. Hej då.
En av dem. Är du gratis eller? Vad är det du vill ha? En hel bibel, både gamla och nya. Har ni? Är du frälst? Ja, jag tror på Jesus. Men jag ska behöva en bibel. Är du döpt i Faderns och Sonens namn? Ja, i Jesu namn. Amen. Nej. I Faderns och Sonens namn betyder Jesu befallning, bro. Amen, jag tror på allt det där, ja. Men du är döpt också? Jag är döpt. Har du relation med Herren Jesus? Jag har intimitet med Jesus. Och det är viktigt. Det är viktigt. Att du fylls av Guds ande, amen. Guds ord, ja. Och bär frukt av dig. Men vilket finns det på svenska? Är det svenska? Ja. Är det svenska på riktigt? Hela den. Gamla och nya, du kan få den om dig. Vad snäll du är, bror. Ingen fara. Gud välsignar dig. Ingen fara. Underbar. Gud välsignar dig också. Wow, det är så fint det ni gör. Det är ingen fara, bror. Det är viktigt. Jag har sett det på TikTok. Ah. Jag tror du följer mig på TikTok kanske. Ja, kanske du ser det. Ja, jag brukar lägga ut om Jesus. Vad heter du? Levande verksam. Vad heter du? Levande verksam. Ja, jag brukar skriva, jag brukar... Vänta, vad heter du? Ja, Sylvan. Ja, jag tänkte på vad... Jaha, sorry. Okej, jag heter vad Sylvan. Så jag kan hebreiska och grekiska. Ja, det är fan. Det är fint, riktigt fint. Men har ni det här, eller? Vad för något? Hebreiska bibeln. Nej, men jag har hebreiska traktat. Va? Ja, jo, här är den, bror. Så det här. För jag bodde i Israel. Ja. Förut. Underbart. Amen. Tack så mycket, Gud välsigne. Shalom, bror. Shalom. Okej? Okay. Tack så mycket. Så mina älskade, lägg tummen på det här videoklippet, sprid den och var med i kanalen om du inte är med. Och håll er kvar i Guds kärlek. Det var det står i skriften, medan vi väntar på vår Gud och Herre och Frälsare. Jesus Kristus, han ska komma och dra oss till det eviga. Halleluja. Det står att han kommer att ge dem som består provet, livets krona. De som håller sig precis ska bli frälsta. Det här är budskapet i Bibeln. Man kan ta några verser och utsluta andra verser. Var försiktiga för de falska lärare som kommer genom TikTok. Hör på vad jag säger till var och en av er mina älskare. Var försiktiga för de falska profeter och falska lärare. Som inte har varit rätt förut efter Herren Jesus. Utan idag i de sista tiden kom jättemånga. Och det finns också i TikTok som säger till dig en gång frälst, alltid frälst, och som säger till er också att du kan förlora din frälsning och inte bara detta, utan du behöver inte döpa dig och ena och andra och massa saker. De tar några verser från Bibeln och förkastar andra verser. Och denna ande, det är en vilseledande ande. Det är en ond ande, en oren ande, lögnens ande som kommer från djävulen och inte från Gud. För Guds heliga ande gör inte att vi tar några verser och utslutar andra verser. Utan vi tror på hela skriften. Vi tror från första Moseboken till Uppenbarelseboken. Bara för att jag kallar Herrens namn att jag blir frälst, det innebär inte att jag ska inte tro på Herren och låta mig döpas i Faderns och Sonens och Helige Andes namn så att jag blir frälst. Och då kan de komma till dig och säga, ja, men kolla på honom på korset. Vad blev han frälst? Det är en undantag. Det är en undantag. Man kan inte förkasta andra verser. Man kan inte. Och bara för att vissa kapitler inte talar om att de blev frälsta. Det innebär frälsta genom dopen. Det innebär inte att de inte lät sig döpas. Det innebär inte så. Så var försiktiga. För det är sista tiden och vi lever in i den sista tiden, och där aposteln Paulus varnade i kapitel 4 i första Timoteusbrevet, vad jag kommer ihåg, att i sista dagarna kommer många falla från tron, eller några avfalla från tron, de följer vill och andas lära, lögnens lära. Var försiktiga mina älskade, håll er kvar i Guds kärlek, i tron på vår treeniga Gud, Fader och Son och Helige Ande. Fortsätt att förhärliga Herrens namn Jesus Kristus och vittna om evangeliet, glada budskapet. Fortsätt att älska varandra, välsigna varandra och förlåt varandra så som Kristus Jesus har förlåtit oss. Och än idag förlåt oss när vi ångrar våra synder, mina älskade. Halleluja. Bli styrkta i Herren. Låt er uppfyllas av Guds ande. Vaka och be. För att varken ni eller vi eller jag vet inte när Herren kommer. Han kommer komma när som helst. Så vaka och be.
Satanin till gå in i frästelse. Och det behöver vi också. Be för oss också, be för tjänsten. Maranatha, Herren är nära min älskade. Herrens frid och kärlek och glädje till allihopa. Och jag ber att Guds heliga ande ska ta över dig mer och mer. Vem än du är som hör och ser just nu. I Jesu namn. Amen, amen. Amen.